Kom igen nu Kristoffer. Kör dina grejer som du är bra på. Stoppa honom när han kommer emot dig. Svep honom. Bra Kristoffer, snyggt. Där fick du poäng. Du styr. Så är upp, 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 upp! Styr, styr! Ja, så ska du jobba. Snyggt Kristoffer, mycket bra. Jättebra jobbat Kristoffer. Fortsätt med dina tekniker. Ja, oh, ja, bra. Håll in knäna där, rulla bakåt. Jobba vidare i del 1. Det går jättebra nu. Hitta känslan, hitta studsen, känn avståndet. Studsa, studsa. Hundra procent nu Kristoffer, du är med hela tiden. Pushed in, pushed in. Bra blockerat, snyggt. In med krokarna och sträck ut. Sträck ut. Sträck ut. Bra Kristoffer, snyggt. Härligt. 25 sekunder kvar. Ligger du med 3 poäng. Då sätter du i del 1. Ach! 20 sekunder kvar nu. Kom igen. Kör! Övers, övers. Sista attacken nu, 3 sekunder, kör!